Hej, välkommen till min drivhus och hage. Vart år jag dyrker nya planter som jag aldrig dyrkat för. Och alla dessa planter jag plöjer och driver fram från frö. I året jag dyrkat 5 nya planter som jag aldrig gjort för. Alla 5 blev dyrkat från frö. Och nu ska jag visa er hur de trivs och vad är min erfaring med dessa planter. Första planten är en målplante som kallar sig plectranthus argentatus. Och den är en bladplante med sölvgröna blader. Jag var lite lej av kolaus så jag tänkte att experimentera med något annat som jag dekorerar en kroke kun med blader. Och den blivit en favorit av mig. I denna kroke jag har en plante. Planten blir stor, robust och står fri för brunsnegle. Så jag vill bara se att planten är 100% sneglefri. Den har väldigt stora blader med lite sån sölvaktig farge. Och det är en väldigt fin sammanplantning med andra planter som pelargonia eller lobelia. Här har jag den planten samman med en pelargonia med mörka blader och en väldigt stark röd farge. Här har jag planten i sammanplantning med flittiga lise och den andra planten som är en bladplante och den kallar sig sölv. Salvie. Den är sölvsalvie med stora hårete blader. En väldigt dekorativ i krukor och väldigt mjuk att ta på. Planten är från familjen salvie. Det kallar sig salvia argentea. Och sorten heter white birds. Denna planten är fint, men dessvärre planten är icke sneglefri. Här brunsneglarna fann dem och de började att gagna på bladen. Men planten är ju ganska stor så det tar väldigt lång tid för dem för att spisa upp. Den är en planta som dyrkas för bladenes skuld och är väldigt dekorativ i blomsterbädd och. Den andra planten heter helichrysum. Denna planten har lite hängande växt och har väldigt små sölvblader. Den är en väldigt god ersättning för eföj eller om du har lust att ha något i en blomsterkasse som har lite hängande växt. Här är planten den med pelargonia som blev drevet fram från frö. Och jag gillar planten för att de dyker upp överallt i den blomsterkasse. Och det är en väldigt fin fyllning för blomsterkassorna. Här för exempel jag har kun 2 planter i den blomsterkasse. Men det blir så enormt stora att de fyller hela blomsterkassen med sina sölvgröna blader. Planten är 100% sneglefri och det är väldigt dekorativ i sammanplantning med pelargonia eller hängepelargonia eller salvia. En annan typ av salvia som är lite annorlunda än den som vi känner, det är den salvia. Det kallar sig salvia coccinea och sorten heter Summer Jewel Pink. Det finns i olika färger, det finns i röd och i vit och i den rosa. Jag gillar den planten för dessa blomsteraxerna är väldigt dekorativa. Det är lite mörkare än bladen. Planten exodde i februari och det var väldigt, väldigt enkelt att driva fram från frö. Planten har en upprest växt. Den är inte hängande, men dessa små blomsterna är väldigt dekorativa och har en väldigt nydelig färg.
Ganzania eller påflugblomst, det är en välkänd plante för alla som liker hage. Denna planten var väldigt enkelt att få till från frö. Den är blessad i januari. Denna planten ligger lite på middagblomst med tanken att de öppnar sig blomsterna när solen skinner. Men i sammanlignet med middagblomst, denna planten har en väldigt fin bladverk och som håller sig väldigt fint hela sommaren. Och dessa blomsterna är bara njudeliga när de öppnar sig i sol. Men det var mycket enklare att få till än som jag väntat. Själv planten, minst det är som små planter, det är lite träge och växer väldigt, väldigt långsamt. Jag har en planta här i blomsterbädet och planten är 100% sneglefri. Massa lycka till dig om du har lust att experimentera med dessa nya planter som är väldigt enklare att driva fram från frö. Tusen tack att du såg på denna videon och ses i nästa video. Ha det bra!